silvertejpade områdena och att stänga av mobiltelefonerna. Välkomna! Ursäkta! Tjej! Eller tjena, eller hej! Vet du vad veterinäruppropet är någonstans? Nej, men vi kan leta tillsammans. Jag ska också dit. Åh gud vad bra! Allting har bara gått släpp för mig idag. Först så missade jag tåget. Sen fick jag springa till bussen. Och så hade jag bara 29,50 som busschauffören vägrade att ta. Som tur var fick jag låna 50 öre av tjejen bakom mig. Och så visste hon vart jag skulle av också. Typiskt! Men varför har du bara kort spår på? Men igår när jag var och var det ju soligt och varmt. Oj! Ska ni inte vänta när jag går ut för långt? Det är här borta. Oj, tack! Hittar du här? Ja, hon har varit med ett tag. Morsan och farsan är veterinärer. Farmor och farfar. Ja, mormor då. Och din morfar? Nej, jag har aldrig träffat här. Men du kanske fattar vad man gör här. Liksom, född in i rollen. Jo, jag fattar. Du är lite framme nu. Ja! Nej men hej, är du här? Hej! Tack för 50 öringen, du räddade min dag. Bara kul att kunna hjälpa till. Delto Dea Dice heter jag. Therese Major. Linnea Alva Drevemo. Hej och välkomna till denna första föreläsning. Mitt namn är Anna Thomén. Alla har läst kompendiet på kurshemsidan, hoppas jag. Är det med dig? Har du läst? Excuse me, I don't understand. Je ne comprends pas. Get a dictionary. Kompendiet i alla fall, det innehåller mest basic stuff. Så som kranialnerver och sånt som ni gjorde på gymnasiet. Det är en föreläsning, föreläsning. Ja, jag tänkte väl. Så vi behöver inte repetera. Vi går direkt in på hormonerna. Vad är GnRH? Ursäkta. Ja, hej. Ja, tack för igår. Va? Nej, har du? Men det är väl smittsamt? Testa mig. Ja, det kliar ju lite faktiskt. Men shit, hon har ju mikrofonen på, vad pinsamt. Jag måste säga till. Men det är ju på skoj. Det vet jag.
ha en genomgång. Det beskriver alla fascior först. Ni har väl tittat på bilden på kurshemsidan? Okej, här är den igen. Semester. Man kan ju lika gärna gå läkare och civilingenjör samtidigt som det här. Jag ska fan ta och söka heltidsjobb. Osteologi? Ja, benlära. Det är jätteskoj. Nu tar jag och lär dig det här till imorgon. Inte redan kan hon det förstås. Elisabeth, du måste hjälpa oss med det. Vad sitter egentligen på för oss? Heltidsjobb bara. Till och med donken är bättre än det här. Jag hoppar av. Första ordet för din assigning. Det är jag väl att jag inte kan hjälpa er med. Men jag vet inte om jag som kan. Ja, det är nog en enda chans. Ni måste finna trollkarlen från oss. Jag måste dock varna er. Ingen har någonsin hittat honom under de 100 åren jag har varit vägvisare här på Ultimaskan. Ni ger er in i en stor utmaning. Därför vill jag ge er den här. En i lilla placenta. Skit bara på karbunken där om ni behöver en hjälp. Det är lättare med tiden att hitta. Kan jag hjälpa till med någonting? Ja, tack. Är du lärare här?
Nej, jag är doktorand faktiskt. Var ska du någonstans? Vi letar efter trollkarlen från Osk. Vet du var vi kan hitta honom? Trollkarlen från Osk? Nej, någon sån har jag aldrig talat om. Är du säker? För vi tror att han måste finnas här och han är den enda som kan hjälpa oss att klara vårt första år som veterinärstudenter. Ja, men i sånt fall. Det finns bara en i sånt fall. Var kan vi hitta honom då? Ja, men det hela är mycket enkelt. Om ni tar höger här och sen vänster så går ni runt här och så... Ja, ni ska ju inte gå hit för här är ni inte. Och så går ni upp här och så runt mikroskopkyrkogården här. Och sen passerar ni liket av killen som gick förbi här och vilse för 10 år sedan. Då är ni nästan framme, då ska ni bara upp på trappan och så är ni framme. Skulle du kunna ta det en gång till? Nej, men det löser sig med tiden. Och förresten, jag glömde varna er. Det finns ett monster här i källaren. Monster? Ja, vissa tror att det är frukten av ett genetiskt experiment som har gått väldigt fel. Det är inte säkert att gå här själv i källaren. Men folk har försvunnit mysteriskt och man tror att de har blivit tagna av monstret. Men det har aldrig anfallit folk som är klädda i labbrockar. Lycka till! Det här är ett par vita labbrockar, vet vi ta på oss dem? Vi får skylla oss att hitta den här trollkaren. Gunnar Player. Ja visst, jag lirar sax och har släppt värsta skivan. Lyssna bara. Han den där trollkarl, han håller en till ute på Ulltuna och inte här på BMC. Ni kanske skulle leta på flugan. Flugan är ju typ årets största veterinärfest. Alla är där. Där finns det säkert någon trollkar som kan få både det ena och andra att flyga genom luften. Men ni får ta och skynda er, för festen har redan börjat. Ni kan få låna min citronsyracykel om ni vill, men bara om ni lämnar era labbrockar här. Och glöm för all del inte att ha lite vitt bröd så att ni orkar hela vägen. If I do.
Ursäkta, ska vi kunna låta det? Nu ska jag dansa hand om flugan här. Det är väl ingen hemlighet att veterinärförsök flugan är ett av Sveriges största fylleslag. Sprittillgången är faktiskt taget obegränsad, till och med på efterfesten. Och i år urartar just efterfesten i ett vakuum. Det är alltså ni som organiserar den här festen, det är först. Ja, det är vi i klubbverket på VMF som organiserar. Och det är alltså ni som har hand om spritutskänkningen också, är det så? Ja, den ska ju ta ansvar för sitt eget drickande. Du står och skrattar med barock, du kan. Så länge som man möborna vill ha, och ibland neker vi dessutom. Ja, det låter ju på ett nyttigt värre det där, men säg så här då. Den här veterinärspritten, det är alltså samma sprit som hundarna ligger inne i det basen. Nej, just det, vi serverar det. Skånes akvavit, Hallands fläder... Du pratar ju spritteknisk jumbolumbo här. Inte kan förstå. Kan du alltså garantera publiken här i kören och möborna att det här, det är sprit som inte orsakar matkrig? Kan du garantera det? Ja, alltså, det är möborna som har startat matkrig och det är inte okej. Okay. Men det här med spyorna, det är alltså okej, okay, hävdar du? Ja, alltså lite kräks får man ju räkna med. Du tycker inte själv att det låter ganska oansvarigt ändå? Nej, alltså grejen var att vi var tvungna att skura golvet flera timmar efteråt. Ja, precis. Vi har pratat med några möbler och de säger så här, jag citerar. Vi hade ju också jobbat i nära 12 timmar, helt gratis. Vad säger ni om det här? Vad säger du om det här? Det låter ju som redan slag på Prax, ska det vara så? Ja, så de säger ju frivilligt. Det är alltså praxis att utnyttja vår fall av överhävdare? Nej, det skulle jag väl inte vilja säga. Du hävdar alltså att det är möborna som är ansvariga för det här matkriget, ska det vara så? Ja, jag hävdar att det är så. Jag menar, det låter ganska oskyldigt ändå. Det är ett matkrig vi pratar om, det är inget atomvapenkrig för det. Nej, men faktum kvarstår. Att starta matkrig, det är inte okej. Okay. Ja, just det. Vet du vad jag tycker om det jävla filmet idag? Vet du vad, ska jag berätta det för dig? Det här är inte okej! Nu har det nämligen blivit dags för möblerna att anordna sin egen fest här. Vi kan kalla den för återbjudningen. Och hur det går, det ska vi strax se. Hjälp!
till hjälp. Här, fast du. Nej, men är det ni igen? Men vad är det här? Vad har hänt med säkerhet efter ett kontor från oss? Just det! Vem är du? Jag är Carl Peter, ja. Vad går du för något då? Jag är faktiskt Agge Dodo. Vad gör man då? Då har man väl ingen funktion? Men du kan ju följa med oss till trollkarlen. Han kan säkert hjälpa dig att få en funktion. Jag har ju aldrig... Jag har ju aldrig... Men, vad heter dig? Jag har blivit nedspytt. Ja, vi får lade och fixa trasen lite bra. Han luktar illa. Han kan ju också följa med oss till trollkarlen. Där kan han säkert få en trasa. We're off to see the wizard, the wonderful wizard of Oz. Amöborna stod i en blå och åkte till Etiopien för att hälsa på en ny bekantskap, Kristina Dahlbo, som var där och forskade på sina studier. Veterinär inte tänka på.
Ja, då går vi över till lungorna. I lungorna finns något som kallas residualvolym. Det är den sista luften som är kvar efter att man andats ut så mycket man kan. Vill man bli av med den, då kan man ju till exempel köra över en person med ångdunst. Men det är inget bra, för då har man andats för sista gången. Då är allt så dött. Lungorna ligger här. Ferenc, vart ligger hjärtat då? Men var är allihopa? Varför är ni så få?
Det här kan ju inte vara alla hundra. Förlåt att vi är sena, Eva. Nej, men jag har väl fått sms:et om schemaändringen från Slunik. Nej, och så har vi inte på. Men ni kollar väl på kurshemsidan. Har ni inte sett att vi har lagt ut ett nytt schema? Ja, det ska ju stå version 28 på det. Men Eva, vi ville bara... Nej, nu har vi inte tid med det här mer. Nu måste vi komma igång. Vi kanske inte vänta efter föreläsningen. Ja, då får jag ta och hälsa er alla välkomna till histologi. Vi kommer att titta på ett stort antal olika celler. Men cilier finns bara i luftvägarna på den här kursen. Vad var det där för något? Det var bara dörren som låste sig själv. Den gör så ibland. Läskigt. Ja, vi får hoppas att ingen har cellskräck. Men Eva, varför måste vi läsa histologi? Det är ju så tråkigt, det är bara celler. Nej men, det förstår ni väl. Och hur kan man tycka att histologi är tråkigt? Det är ju så vackert. Thank you.
av publiken ifrån. Nu är det så att vi dras ju som vanligt med utrymmesproblem, vi får ju liksom inte plats. Så då klämde vi in resten av folket här borta och får titta på er via videolänk. Men nu har ljudet försvunnit och jag hör ingenting längre ifrån er. Så vi ska ha hit en liten tekniker som fixar de här små svårigheterna. Då kan jag få en tummen upp ifrån er på det, va? Ja, men vilken tur att vi har en tekniker här just nu då. Vi får skicka honom så får han fixa det där på en gång. Ja, jag har köpt det. Åh, där kom den. Åh, vad fint. Tack så hemskt mycket för hjälpen. Sen vill jag passa på att tacka från oss för en underbar show. Ni gör ett fantastiskt jobb. Och ni har gett ett stort bidrag till Sveriges nöjesliv. Det var nog allt ifrån oss. Nej, nu hinner vi faktiskt inte mer. Ni får läsa på resten själva hemma. Eva, vi behöver din hjälp. Vi måste hitta trollkarlen från oss. Jaha. Vet du vad jag tänkte om honom? Nej, det vet jag verkligen inte. Och nu har inte jag tid längre. We're off to see the wizard, the wonderful wizard of Oz. Sommarlov. Det är så jobbigt att behöva plugga in allt det här igen. Os och Sipitale, Os Parietale, Os Frontale. Hur ska vi någonsin kunna hitta trollkarlen från oss? Trollkarlen från oss. Trollkarlen från oss. Men för er tjejer, det måste ju vara några bentrollkarl. Ja! Asis! Där måste han ju vara! We're off to see the wizard, the wonderful wizard of Oz. Here he is, the wizard of a wizard, ever a wizard was. If ever, ever a wizard was, the wizard of Oz is one. Because of the wonderful things he does. We're off to see the wizard, the wonderful wizard of Oz. Amöbor. Trollkarlen till oss! Nu när vi äntligen har hittat dig, kan du tala om för oss hur vi ska klara vårt första år som resenärstudenter? Låt mig tänka. Är det inte den 15 maj idag? Jo. Betyder inte det att ni redan klarat ert första år? Vem är det då som har hjälpt dig hitta hit? Agronomer har lika mycket funktion som alla andra. Eller hur, så Petter, det visste väl du? Ja, jag vet det hela tiden. Men jag har ju försökt säga det, men du fattar ju. Men glassgubben då? Han behöver en trasa. Har du det åt honom? Han har ju helt egen. Titta bara i fickan. Har du haft den där hela tiden? Ja, men ni förstår väl. Han vill ju bara ha vänner. Och då har han ju det, eller hur? Ja. Tack så jättemycket, trollkaren. Nu har du hjälpt oss allihopa. Kalla mig inte trollkaren. Jag heter Drevemo. Drevemo? Men Drevemo heter jag också. Ja, jag är din morfar.
Season.